Bestämmer Kommunen för den linje som har K. Det börjar med A där. K är lika med 4 och går igenom punkten 1 och 8. K-värde, då har vi I är lika med Kx är därmed M. Eller ni kan använda endpunktsform. I subtraherar med I sub 1 är lika med K multiplicerar med x subtraherar med x sub 1 i parentes. Jag ska göra både och. Okej. Okay. Vi ska använda den här metoden först. Alltså I är lika med Kx är därmed M. Jag ska använda den punkten. Så har jag 8 är lika med 4 multiplicerar med 1 är därmed M. Så har jag, om jag subtraherar båda led med 4, subtraherar med 4 så har jag 4 är lika med M. Den här blir 0. Så har jag nu I är lika med 4x är därmed 4. Den här som är min. Men som sagt, ni kan använda också den här, det här sättet. Så har vi I, subtraherar med 8, är lika med, det här är 8. 4 multiplicerar med x, subtraherar med 1. Så har vi I, subtraherar med 8, är lika med 4x, subtraherar med 4. Adderar vi båda led med 8. Så har vi, den här är 0, så har vi I är lika med 4x är därmed 4. Nu fick vi samma. Jag vill bara visa till er att ni kan göra på det sättet. Alltså båda med k-form eller endpunktsform. Vi tittar på B. Där är B. Går igenom punkterna 2 och 6. Och 3 och 4. Här kan du använda genom att lösa ettpunktsform eller k-form. Enpunktsform, förlåt. Eller k-form kan du använda fortfarande. Men för mig det lättaste är jag ska använda k-form. Så har vi k. Är I sub 2. Så tar vi I sub 1. Vidare med x sub 2 subtraherar med x sub 1. Jag kan använda den här som min punkt 2. Så har jag 6 subtraherar med 4. Alltså 6 här. Och sen 4 där. Och sen har jag 2 subtraherar med. Vad blir det? 2 subtraherar med 3. Så får jag 2. Dividerar negativ 1 så har jag negativ 2. Det spelar ingen roll om ni börjar med den här punkten. Vi ska titta om det är sant. Så har jag 4, subtraherar med 6, dividerar med 3, subtraherar med 2. Så har vi negativ 2, dividerar med 1, det är också negativ 2. Det spelar ingen roll som sagt. Men när vi har gjort k så kan vi leta efter n. Så har vi kan använda den här punkten. Så har vi 6 är lika med. K är negativ 2. Multiplicerar med 2. Adderar med M. Så har vi. Negativ 4 där. Adderar med M. Och sen har vi 6 där. Om vi adderar båda led med 4. Med 4. Så den här är 0. Så har vi m är lika med 10. När man har hittat k och m så kan man hitta funktionen. Så I är lika med k som är negativ 2. X är därmed 10. Vi tittar på C. Vi ser C. Är parallell med I. Är lika med 3x är därmed 7. Och går igenom 2 och 4. Parallell betyder att de har samma k. Så har vi k-värde där. Så har vi k är lika med 3. Så har vi så här. I är lika med 3x
plus m. Vi kan leta efter m eller vi kan använda också en punktsform. Leta efter m. Så har vi 4 är lika med 3 multiplicerar med 2. Addera med m. Om vi centrerar båda led med 6. Med 6 där. Då är negativ 2 är lika med m. När vi klarar så y är lika med 3. X subtraherar med 2.